God dag och välkomna till ännu en rapportkommentar. Idag så är det Inkoax som har stängt sina böcker för första kvartalet 2022. Och med mig i studion för att prata om rapporten har jag Andreas Bergman, försäljningschef. Välkommen. Tack så mycket. Ja, vi börjar direkt. Ni redovisade något högre omsättning jämfört med Q1 förra året. 5,7 miljoner kronor. Parallellt så minskade även förlusten för det här kvartalet 6,3 miljoner kronor. Bruttomarginalen ökade. Berätta, är ni nöjda över det här resultatet? Ja, det följer den planen som vi hade lagt för Q1. Och sen som försäljningschef så önskar jag alltid att vi hade ökat försäljningen ännu mer och att vi skulle kunna sälja ännu mer. Men som sagt, det följer den planen vi hade. Mm. Om du skulle få sammanfatta kvartalet, hur skulle du göra det? Ett bra kvartal. Vi ser många möjligheter framåt. Flera nya prospects. Vi ser väl också att pandemin börjar släppa. Vilket innebär att vi börjar kunna resa igen. Vi börjar se fler och fler aktiviteter, framförallt nu de här månaderna. Mässor och konferenser och sådana saker. Och, ja, så ett bra kvartal och mycket planering framåt för de aktiviteter vi har satsat på. De försäljnings- och marknadsföringsaktiviteter vi har satsat på. Kul. Vi ska ju prata lite om de här affärsmöjligheterna då. Och då vi börjar med Google Fiber. Det är den här amerikanska fiberlan-kunden som nämns väldigt mycket i era pressmeddelanden och i rapporten. Under kvartalet så kom det order om 4 miljoner kronor och efter kvartalet så kom det en till om 3 miljoner kronor. Är det här en takt som vi kan förvänta oss att fortsätta? Det vi har gjort med Google Fiber, och det är väldigt positivt, vi fick ju till det här avtalet med dem i höstas. Och det vi satsar på här, det är ett långsiktigt partnerskap helt enkelt, tillsammans med dem. Och vi har väldigt goda relationer, vi ser att det löper på med beställningar, som sagt, med ordrar i enlighet med vad vi förväntar oss. Så att vi ser väldigt positivt på det. Mm. Och Tier 1-kunden då och utvecklingsprojektet kring det. Det här var ju något som jag och Jörgen Ekengren pratade om i vår förra intervju. Hur har diskussionerna utvecklats där? Vi har väldigt positiva fortsatta diskussioner med dem, men som sagt, det tar tid. Det tror jag Jörgen har betonat tidigare också, när du ska komma in hos en sån här stor operatör. Men det är full fart med produktifiering och samtalen inför att då kunna komma vidare. Mm. Finns det någon tidslinje angående det här? Vi hoppas att kunna stänga det här, eller åtminstone komma vidare under första halvåret i år. Nya finansiella mål också under kvartalet. Mm. Dubbla omsättningen för helår 2022 och fortsatt stark omsättningstillväxt 2023. Ni har fortfarande inte utvecklat på just den här starka omsättningstillväxten, men vi får ju vänta och se på den. Ni lyfter fram utmaningar i form av komponentbrister eskalerat av just det här kriget i Ukraina. Berätta mer. Ja, de målen sattes ju innan oroligheterna i Ukraina satte igång. Men vi visste ju vad vi var med pandemin, så att säga. Vi visste att det skulle öppnas upp mera. Vi visste också att det fanns ett stort intresse från marknaden för vår typ av lösning. Och det är det som gjorde att vi kunde sätta de här målen. Och vi ser dem som, det är tuffa mål, ja. Det är det, men absolut inte ouppnåeliga. Mm. Och just för komponentbristen, hur ser ni på det? Komponentbristen är, det börjar lätta. Det är åtminstone vad man hör från de stora industrierna, från bilindustrin och sådana saker. Vi är ju inte fullt lika stora som dem, vilket gör att vi släpar efter lite till. Men vi ser ju samtidigt att det sker lättnader. Det öppnas upp och det blir lättare med transporter och sådana saker. Vi ser positivt på det. Många ser ljuset i tunneln angående den här komponentbristen i det andra halvåret nu, 2022. Är det någonting som du håller med om? Ja, vi tror att det kommer lätta här på sikt. Sen är frågan exakt när vi kommer se lättnaderna i vår produktion. För först och främst så kommer ju de stora industrierna, bilindustrin med flera, och de kommer få sina komponenter först. Mm. Men samtidigt som vi har inte haft en situation där vi har stått utan produkter att sälja. Vi har haft framförhållning och vi ser också fortsatt att vi kommer att kunna lösa den leveranserna som vi behöver kunna lösa helt enkelt under det här året. Mm. Ni lämnar ju det här kvartalet nu med ett positivt kassaflöde. Mm. 20,6 miljoner kronor har ju tillförts till er efter finansieringsrundor som har lösts från 2021. Berätta, hur kommer pengarna att allokeras i linje med era mål? Framförallt så kommer vi satsa väldigt mycket på försäljning och marknadsföring. Vi har ju nya produkter på väg ut. Vi vill få ut dem på marknaden så snabbt som möjligt. Som sagt, nu kan man ut och resa igen, vilket är väldigt positivt. Vilket gör att då kan vi vara med på mässor. Vi kan träffa kunder, vi kan besöka kunder och
Så mycket kommer att fokuseras på det. Dessutom så kommer vi också satsa vidare på mjukvaruutvecklingen. Vi ser att ju mer vi satsar där, ju fler operatörer har vi möjlighet att kunna adressera. Och därigenom då också kunna nå en större målgrupp helt enkelt. Ett annat sätt som ni kommer att finansiera er framöver är kreditfacilitet av 10 miljoner kronor från Sauga Tuck Invest. Som sagt, 10 miljoner kronor, ränta 8%. Varför är kortsiktig finansiering viktigt för er? Det är ju lite hängslen och livrem här. Vi lever i en omvärld där det händer väldigt mycket saker och man vet inte vad som ska hända. Samtidigt som vi ser som sagt stora affärsmöjligheter framåt. Det här är en extra peng som vi har möjlighet att, eller brygglån helt enkelt, som vi har möjlighet att kunna använda oss av i de fall då vi ser att vi har en affärsmöjlighet till exempel. Så det är lite extra trygghet. Så det är helt enkelt en livrem som ni kan ta i tag i om det så att en möjlighet kommer. Precis. Det skapar lite större frihet för oss att kunna göra affärer helt enkelt. Intressant. Andreas, det var alla mina frågor, men jag får tacka dig så mycket för din tid och önska både dig och Incoax fortsatt lycka till. Tack så mycket.